med mig. Jag håller på med mitt onda inre monolog. Jag vill visa dig mina fina nya underkläder. En annan gång, kanske. Men vänta över underkläder, jag kan sova utan. Gå och lägg dig. Men, där då! Visa. Så, nu. Okej, ses imorgon, välkommen. Såklart. Varför då? För att vi ska på dejt. Åh, nej, jag är så lycklig. Jag är så lycklig. Det spelar ingen roll om det här är dröm eller inte. Okej. Okay. Vad har Leif varit för dejten då? Ja, först så ska vi på romantisk film. Sen så ska vi äta på en fin, vacker restaurang. Och sen efter det... Efter det? Efter det så tar vi in på ett hotell, bara vi två. Ja! Så Lisa är så lycklig! Varför då? Men Lisa och Lisa och Lisa ska få dejt såklart! Du, vem sa att jag skulle få dejt med dig? Nej. Vad är du? Jag väntar skitlänge på dig! Förlåt, är du arg? Lite. Vet, jag är så jävla gullig. Ja, naturligtvis. Jag vill inte att det hänger med. Nej, självklart inte. Ju fler desto bättre. Precis. Ska vi gå då? Ja. Vänta. Du hade hyrt ett hotellrum, eller hur? Jo. Du vet väl att chansen... Du vet att vi inte gör det med dig. Det, chansen är 10%. Men du får en klubba. 15. Och du får en leksaksbil. 20. Och en transformer. Och en stor chokladtårta efteråt. Okej då. Okej. Vi spelar Pokémon-kort då. Yes! Gå med då. Chokladtårta. Jag kommer här. Yay, Pokémon! Jag älskar ju bara dig. Det är säkert. Så du kan väl gå iväg och göra frukost. Hej! Missa, missa, kan jag frukost till Lady Kun? Gör det. Vad snittar du åt, Ruk? Va? Vad jag och El gjorde när vi var uppfängslade? Du, det har du att göra.